här är månadens trick. Packa. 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 Backa. Den här morgonen ska vi lära våra hundar att backa. Och backa, precis som allting annat, så finns det 100 olika sätt att lära in det. Och också varianter på alla sätt egentligen. Men jag ska visa ett sätt som jag brukar lära ut på mina kurser, som jag tycker brukar vara ganska lätt i alla fall. Alla hundar är olika. Alla hundar behöver olika sätt och olika metoder. Men den här tror jag kommer passa ganska många i alla fall. Det jag brukar göra är att jag brukar använda mig av hinder så här. Och man kan egentligen använda vad som helst. Du kan använda soffan och några stolar eller ett bord som är vänt på sidan. Eller fyra stolar som du ställer som en gång så här. Det här är kompostskallar som jag har ställt upp. Det man gör är att man ställer det ganska tätt. Det ska vara ganska trångt för hunden att vara i den här gången. För hunden kommer vara den här gången som backa. Se till då att hunden inte har massa grejer på sig. Om du har en kompostgaller så den inte fastnar med halsband och sådär i gallret. Och att gallret inte ramlar förstås. Det man gör först är att man går igenom gången några gånger tillsammans med hunden. För att känna sig trygg i det. Och belöna hunden om du behöver. Så här. Kom igen hundar. Kom igen. Det man känner när man har gått igenom gången några gånger är det att man, när man går igenom nästa gång, ställer sig för öppningen och blockerar den, alltså där borta, med sin kropp så hunden inte kommer igenom. Tanken är då att hunden ska vilja ta sig därifrån. Och då är det jätteviktigt att din hund inte är väldigt rädd för att vara den här gången. Då kanske du ska prova ett annat sätt, för du vill inte skrämma din hund. Men tanken är att det ändå ska vara så tätt att hunden känner att det här är inte det roligaste jag gjort. Och jag vill gärna gå härifrån. Och då belönar du den. När den backar. För hunden ska inte ha så mycket plats att den kan vända sig om. Utan hunden kommer inte kunna gå framåt. Utan måste gå bakåt. Då kommer man med några klickor. Och i vanliga fall så brukar man ju med klickor när man shapar och sådär alltid belöna minsta lilla steg i rätt riktning. Alltså för minsta lilla steg bakåt som han tar till exempel. Men nu ska vi inte göra det. Och det finns en anledning till det. Och det är att jag vill inte belöna min hund när han är i gången. Utan när han kommer ut i gången. Och därför kommer inte jag klicka och belöna förrän hunden har kommit ut i gången och backat hela vägen ut i gången. För den här gången ska bort sen. Jag vill inte att min hund ska känna att i den här vill jag stå resten av livet. För jag vill plocka bort gången så hunden kan backa fritt utan den. Och därför kommer jag inte belöna min hund när den är i gången. Så det man gör. Okej. Det man gör är att man går igenom här. Och sen blockerar jag med min kropp när jag kommer till andra sidan. Kom igen då. Man kan... Nu står jag här i vägen. Bra. Hunden, Oliver då, han backade ut i gången. Han vill inte vara där. Då klickade jag och jag kastade belöningen till honom. För det är jätteviktigt att belöna bort hos hunden och inte hos dig själv. För om du vill lära din hund att backa, jobba bort ifrån dig, så ska du också belöna borta ifrån dig och inte hos dig. För då kommer hunden ha en så stor dragning till dig att den inte vill backa ifrån dig såklart. Så kasta belöningen, eller gå fram, sträck belöningen så. Om du belönar med god förstås. Howie! Bra! Och jag säger ingenting, för jag vill inte lägga på kommando på det här förrän vi har kommit längre i träningen. Så jag är bara tyst och väntar. Bra.
Som du märker så klickar jag när min hunds huvud har precis kommit ut gången. För jag vill att han ska ha fritt vid sidan, liksom fritt runt omkring. Så han ska känna sig mer trygg vid att backa fritt sen. Så jag klickar när den är helt ute i gången. Nu är han inte helt ute, så då tänker jag inte glömma det. Ja! Det man gör sen, när man har kommit en bit, när hunden är säker och backar av sig självt, det är att man gör hinnet lite bredare så hunden får mer yta här emellan. Flyttar ut lite grann. Man behöver inte flytta mycket, för hunden är ganska mycket redan. Nu blir det lite svårare. Bra, Oliver! Bra. Sen flyttar du ut hinderna mer och mer, centimeter för centimeter, det ska jag göra lite till. Men kommandot börjar lägga på när hinderna är... Ja, när du har flyttat ut dem 2-3 gånger kanske, så börjar du säga backa när hon går bakåt. Samtidigt som du gör det, för att hunden ska förknippa ordet med det den gör då förstås. Och sen vill man ju självklart att hunden ska backa längre och längre. Och det man gör då är att hålla inne med klicket. Vänta på att hunden backar ett steg till exempel. Och du kan också göra så att du låter din hund börja backa längre fram i gången. Att du lockar hunden hela vägen ut hit innan den börjar backa till exempel. Bra. Hundar fastnar nämligen ganska lätt i antal steg. För att vi belönar ganska ofta för att hunden backar 5 steg kanske. Och vi belönar nästan alltid där, för det känns bra liksom. Det känns som hunden har backat nu ett tag och då belönar man nästan alltid där. Men vill man att hunden ska kunna backa längre och längre och längre och längre, så måste man öka antal steg som hunden måste backa innan man belönar. Backa. Bra. Backa. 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 Bra. Backa. Bra med dig. Backa. Sen känner man lite när man kan flytta dem ännu mer och sen till slut ta bort dem helt. Och om det blir för svårt för hunden, om hunden plötsligt slutar backa, så är det för brett och det är för svårt. Oliver! Hej! Då ställer man in dem lite mer igen, så det blir lite trängre, tränar där ett tag och sen flyttar ut ännu mer. Tills de är helt borta. Vi tar bort dem nu. Backa. Backa. Det var allt för den här morgonen. Jag hoppas vi ses nästa månad. Hej då!